faller alla bitarna på plats. Och när jag hör dem säga orden som de många gånger sagt, så många gånger som man nästan trott på allt. Nej, jag tittar inte ner mer, jag tittar upp mot himlen. Så, finns du någon här, finns du ens? För idag ska de höra sanningen. Jag ska aldrig ta skit igen, jag ska bara vara mig själv. Bara få vara mig själv. Jag ska bara varsågod Fredrik. Ja, Frida. Väldigt smart låtval skulle jag säga. Passar din röst väldigt bra. Men helt ärligt, rösten är ju inte riktigt, det är inte den, det starkaste kortet du har. Utan de gångerna när man har känt någonting för dig, så har det verkligen handlat om att du berör. Och när jag ser dig här live så får jag en känsla för dig. Men när jag ser på dig i TV så får jag inte riktigt det. Så det kan bli problem idag. Frida, snygg jacka för den. Jag känner att du valde en väldigt passande låt, för i ditt personliga liv så har du verkligen fått kämpa för att vara dig själv. Och det har du gjort jättebra, men som artist så har vi pratat med dig om ditt scenspråk. Och jag känner att du måste fortfarande hitta det. Det är den biten som fortfarande känns som du söker omkring. Du har fortfarande inte nailat det, men nailar du det så har du allt. Ja, men alltså nu idag sitter jag bredvid två väldigt sura äpplen, Frida. Det här är så härligt att se. Alltså bara så här långt i tävlingen har du utvecklats väldigt mycket. Du har en sån stark profil. Du har utstrålningen. Allt kommer sitta under resans gång. Jag hoppas verkligen att tittarna röstar på dig. Tack!